Ja, då välkomna tillbaka. Då ska vi gå igenom Damage Prevention and Cargo Handling. Det här är en guideline som är väldigt lång, men ni ska läsa igenom hela och jag ska highlighta några delar i den som jag tycker är viktigt. Innan man börjar en operation så har vi ju då ett ramp meeting. Det är ju egentligen starten på dagen och precis som den här förkortningen ramp då står för så pratar vi ju då om fartyget är redo. Det här är ju då besättningens uppgift och det är utifrån lastplan och sådär. Är det rent och snyggt? Finns det rätt utrustning på rätt ställe? Finns det några hinder som man ska känna till? Tänk på det här med den delade mentala bilden av vad som ska hända mellan stuveri och besättning. Man ska komma överens om vilken lastordning man ska lasta och om det är några speciella saker och när de händer under dagen. Och sedan om det finns några speciella enheter som kräver någon extra operation. Det kan till exempel vara att vi har de här långa tågsätten som ska ombord och att vi då får stoppa all annan lastning. Och då är det frågan när ska de här ske? Eller det kan vara från besättningens sida att tidvattnet kommer påverka vinkeln på rampen så att enheter med låg markfrigång, då måste vi ha rampen väldigt, väldigt rak och det kan vi kanske bara ha under de här tidsfönstret när tidvattnet tillåter det. Det kan vara exempel på sånt som fartygsbesättningen kan ta med sig in och föra med in i dialogen. För det har inte stuveriet koll på. Vi ska gå igenom några saker här. Jag kommer att bläddra förbi en del bilder, men ni har ju hela översikten här. Det är uppdelat på typ av last eller generella saker och sen typ av last och vi ska framför allt fokusera på bilhantering. Men allting startar tidigt medan rederiets representant, hamnkapten, det jag jobbar som tidigare och stuveriet. Vi pratar om vad som ska hända, vad är det för last och sådär och sen förmedlar man det vidare till fartyget. Sen har du den här ramp meeting. Där ska ju då stuveriet, fartyget och representant för rederiet delta. Och vi pratade lite grann tidigare och sen givetvis så efteråt så går man igenom med fartyget, rederirepresentanten, om det är något speciellt under vägen som gäller. Det kan ju vara att till exempel ha koll på vissa enheter utifrån temperatur. Det skulle kunna vara surningar. Kan vara andra saker. Eller skiftningar i lasten i kommande hamn. Att man tyvärr var tvungen att överlasta så att vi måste skifta några enheter för att få ut lasten i rätt hamn. Vad har vi för olika ansvarsområden? Och då vill jag att ni fokuserar på vad förväntar man av besättningen? Och besättningen blir ju givetvis befälhavaren som är huvudansvarig. Även om inte den personen gör det själv. Fartyget ska vara redo. Det innebär att lastrummen är rena och färdiga för arbete. Bedriver heller inget underhåll. Den överenskomna panelsättningen, alltså de här höj- och sänkbara däcken, att de står på rätt nivå. Det är besättningens ansvar. Att lasthanteringsutrustning, surningsutrustning är rätt och vid rätt placerad ombord är besättningens ansvar. Att man har möjlighet med healingtankar för att hålla
fartyget utan slagsida under lastoperationen och också kunna trimma så att man ligger på even keel, eller om man skulle vilja justera vinkeln på aktutrampen, att man ganska snabbt kanske kan lägga ett stort aktuellt trim så att rampen till exempel inte får så stor vinkel mot kajen i förhållande till tidvatten och liknande. Och finns det något speciellt som påverkar under dagen? Det kanske kan vara sån sak som att vi ska bunkra vårt fartyg. Och då att det kan vara olämpligt eller till och med omöjligt att lasta på ett speciellt ställe i början på dagen, för att man måste ha tillgång till bunkerporten för maskinpersonalen ombord. Så ska man ju ta upp det här med rederiets representant. Under operationen så handlar det ju om safety, alltså arbetsmiljö, att ingen blir påkörd eller att ingen utsätts för risker. Det handlar om kvalitet, att se till att lasten inte blir skadad och att det surras enligt alla regelverk. Och även bidrar till optimeringen, både vad det gäller stuvning så att vi utnyttjar platsen så mycket som möjligt, men också att operationen går så effektivt och snabbt som möjligt. Det där är besättningens ansvar. Vi har ju pratat om det här i årskurs 1. Dåligt väder, vad är det som påverkar fartygen? Behöver inte vi ha så stor koll på, för det kan vi ju redan. Clean cargo ska göras innan det kommer ombord. Och farligt gods, det lämnar vi till Thomas som går igenom det. Det ska ju följa de regelverken som ni lär er i farligt gods. Man ska uppföra sig på ett visst sätt, och det här gäller ju då alla inklusive stuveriet, och det här får ju ni vara med och bidra till då. Man pratar inte mobiltelefon när man kör, man röker inte, man äter inte ombord och man dricker inte ombord där i lastutrymmena. Det är ju ganska självklart. Safety vill jag highlighta lite grann. Det gäller ju att bära high visibility kläder. Även när det är varmt. Det är ju helt enkelt för att man ska synas och minska risken för att bli påkörd. På lastdäcken ska ju bara vistas personal som hör hemma där och känner till vad som gäller. Vi kommer ju ha en del ställen vid lyftbara däck eller vid ramper där det finns fallrisker. Och det måste vara ordentligt och väl utmärkt med tillfälliga staket, om man säger så. Man sätter ju stötter och sen så drar man ju rep då, så att ingen kan backa bakåt och trilla över kanten, och där genom så får vi en personskada. Så hela tiden tänk på arbetsmiljö och säkerhet ur det perspektivet, det vi kallar safety. Ja, inga skarpa objekt också. När vi då kommer till bilar så kör man ju max i 30 km i timmen, och man kör inte över några surningar. Jag tror att det här ger sig själv. Att tänka på är vid ramper, så att markfrigången på bilarna inte slår i ramporna eller däcken och får skador på kofångare. När vi stuvar så kommer vi komma in på stuvningsregler sen. Se till att de efterlevs. När vi ska planera våra fartyg så har vi ju antingen vänsterstyrda eller så har vi högerstyrda bilar. Och vänsterstyrda bilar, det är ju det vi har i Sverige helt enkelt, att ratten sitter på vänster sida. När vi ska lasta ett lastutrymme så använder vi Flowstore. Och om det här är lastutrymmet
Och så kommer man in här. Så kör man ner, lastar första bilen till exempel där. Det här gör att dörren öppnar ut i det fria utrymmet som vänsterstyr. Sen kommer vi in och så lastar vi andra bilen till exempel här. Sen kan vi lasta tredje där. Så att vi hela tiden öppnar ut i fritt utrymme. Sen kommer en rad av pelare, vilket oftast blir också gångvägen på däcket. Och sen så lastar vi in på andra hållet. Och sen så parkerar vi några tvärskepp. Man kan parkera de här två första direkt om det går. Eller så får man spara utrymme för dem. Men här behöver vi vara öppet för att ha så god körväg in som möjligt. Och sen när man lossar så har vi breakout bilen. Sen så kommer ju den ut. Och sen kommer den ut. Sen kommer den ut och så den ut. Och sen så börjar jag lossa hela vägen. Så att man kör och slipper backa så mycket som möjligt. Vi har några avstånd som vi ska ha koll på. Och det här är ju minimiavstånd. Det här är ju generella avstånd. Sen kan vissa tillverkare ha sina egna regler och som man ska efterleva. Men det här är i princip standard. Sidan på bilen till fasta objekt ombord, 20 cm. Kofångare till kofångare, 30 cm, eller kofångare till fasta objekt. Det kan vara 50 cm på en del bilmärken. Sida till sida på bilarna, då har vi 10 cm, vilket är ungefär en knytnäve med fingrarna utåt. Och då den horisontellt. Vi har den här driver side, alltså den här dörren som ska öppnas där vi ska kunna kliva in. Det ska vara minst 50 cm. Och sen sidospegel, backspegel till backspegel. Ja, då är det ju knytnäven fast stående vertikalt istället. Där har vi ungefär 5 cm som vi kan få in där. Alltid lägga i parkeringsbromsen, det är det som gör att bilen kommer till att stå kvar. Bilsurning, som sker ju i framkant och akterkant. I bästa av världar så finns det en krok, och finns det inte fasta fästen så måste jag göra det i hjulen. Och då måste jag tänka på att få en bra vinkel så att inte surningen till exempel bara pekar rakt förut. För då finns det ingen surningskraft som hindrar bilen från att röra sig i sida. När vi kör tyngre gods med larvfötter så ska vi ju skydda däcket. Annars så skrapar vi av all färg. Och det blir svårt. Det blir både ett underhållsproblem, men det blir också ett nedskräpningsproblem. Parkering av larvfötter med larvfötter, stål mot stål, ingen någon friktion. Så att vi har vanligtvis gummimattor som vi lägger under stålet så att vi får ett friktion mot däcket. Och det kommer ju tillbaka sen när vi ska surra lasten för att den ska stå kvar. När vi surrar rolltrailers så den här kryssurningen, den funkar ju inte för att den bär ju utanför, så det till och med bidrar till att man skulle vilja tippa lasten. Så övertopp surning och sen surra långt nere på lastbäraren. Har vi tunga stycken, och då kan vi ge stöd åt lastbäraren genom att sätta trailer jacks. Det är helt enkelt för att den inte ska kunna röra sig på axeln här bak vid buggis, utan det blir som att den står mer fast, om man säger så, det stöttar under där. Det kan även vara om vi har riktigt tung last och vi ligger på gränsen för kapaciteten på en rolltrailer. Så kan det vara okej att köra den ombord
Men sen den typen av G-krafter som vi har ute, det finns det risk att vi knäcker lastbäraren, så då kan vi stötta med trailerjax. Har man inte det, så finns det också en variant att tugmastern lyfter upp rolltrailern. Man lägger virke under och sen så sätter man det ner på virket då. Det kräver lite mer finjustering, men det är en annan variant också som fungerar. Jag ska inte gå igenom surning. Det kapitlet går ni igenom med Ulle. Däremot så ska jag gå igenom märkning av lasten. Ni ska känna till de som är de vanligaste som finns upptagna här. Center of gravity, ta varsam last. Framförallt den här med kättingar. Det har vi till exempel här. Det är inte zoningspunkter. De är gjorda för att man ska lyfta här. Så att styrkan finns uppåt och inte neråt, som är det vi surar. Så det är ju oftast där man missförstår lasten. Eller märkningen menar jag, på lasten. Ni ska känna till dem, de kommer på duggan. Farligt gudsmärkning, det går jag inte in på. Det lämnar jag till Thomas. Olika typer av surning lämnar jag till Ulle. Och här bara nämnde jag de här olika typer av surningar som man använder i det här rederiet. Så det är ju bara att läsa igenom. Ni har allting här. Det var det. Tack!